och se till att de täcker det. Hör du vad jag säger nu? Ja. Bra. De här kommer, det här är aktiva kåpor. De kommer slå till när det kommer ett högt ljud. Mm. Så du behöver inte oroa dig för att höra smällen. Jag vet att det är någonting man tror när man handskas med aktiva kåpor. Man tror att man kommer höra den här smällen. Det kommer du inte. Den kommer vara mycket lägre än vad den ska vara. Antingen så står jag så här med fötterna i 45 graders vinkel så här. Och så handen rakt ut och så blundar jag med det öga som jag inte håller precis så. Okay. Det här är en klassisk sportskyttepose. Vrid den andra foten. Så. Och då får man en, och så har man handen, andra handen på ryggen så. Nu kommer jag demonstrera ett skott. Ja. Ge eld. Så, jag kan ta vapnet. Gick den framåt? Så, vad tyckte du? Okej, det var inte någon sån här. Nej. Så det var skönt. Ja. Det var läskigt. Alltså jag tänkte att det skulle vara det. Så då vet jag att då... Ja. 22an är en väldigt... förlåtande pistol, ja, på det viset. Den har nästan ingen rekyl. Ladda! Ja. Eld! Lägg ifrån det vapnet. Demonstration. Heckler & Koch P30L 9mm. Som du ser så använder jag där fot fram, fot bakåt. Och så om du ursäktar. Nio millimeter. Eld! Jag kan nå i knappen. Det är ett jättehårt trycke, så okay. Fortsätt trycka in tills dess att skottet går av. Det är viktigt att... Oh shit! Jag tar pistolen. Den ja. Precis, den. Vapnet är nu redo att skjuta. Sikta. Det är två skott i. Eld! Ska jag trycka en gång till? Du får skjuta nästa skott när du vill. Märker du att pistolen faktiskt ger dig tid att tänka efter nästa skott? Ja, för att jag tryckte till och med. Och sen så, då glömde jag bort att just jag skulle trycka mera. Det var inte först du sa till att du får trycka när du vill. Men just det, jag måste trycka ännu hårdare. Ja, för du har vapnet. Du har ju ett. Ta ur proppen. Ladda magasinet. 5 skott. Ja. Få ditt grepp innan du för fram. Så. När du känner att du har greppet så kan du föra fram manteln.
Eld! Jag tar vapnet. Plocka upp vapnet. Ladda. För fram fram manteln. Eld! Lägg ifrån det vapnet. Så vad tyckte du nu när du har fått några magasin av nya underbältet? Nu känns det bra. Det var läskigt i början. Men nu känns det som att jag vet hur vapnet reagerar och hur jag reagerar. Så det känns kul. Okej. Vi verkar ha skjutit av... Vi har skjutit av själva. Någon av oss, antingen så har... Jag tror att det är den här träffen som har plockat... Den var inte där förut. Den var inte där förut. Nej, så uppenbarligen kan du skjuta av en sån här från sina gängor. Det var ju, vi får se det som något positivt kanske.